Nu har det gått 5 dagar sedan vi var uppe i Gästrikland och hämtade grohunden Tokbäckens Charlamov, som numera lystrar till namnet Sako. Det gick ju bra uppe i Gästrike. Vi såg ju att den här grohunden, som aldrig har jagat vildsvin förut, aldrig känt vildsvinsvittring, inte hade någonting emot att anta den utmaningen. Nu har Mats Charlamov, eller Sakos nya husse, jobbat lite med honom hemma för att få honom lite mer anpassad till ett annat liv. Alltså, Sako har ju levt sitt liv i hundgård. Helt och hållet, som det verkar. Inget fel i det. Det är ett val som hundägaren gör. Men Sako är inte särskilt socialiserad. Han har levt ett ganska ensamt liv och han har nog inte vant sig vid att vistas i mänskliga boningar särskilt ofta då. Det har väl hänt säkert, men han är inte van vid det. Så det har Mats jobbat jättemycket på. Han har också jobbat mycket på att få Sako till sig. För att den här grunden har ingenting emot människor och allt det där. Men det är någonting som gör att det är svårt för honom att komma hela vägen in. När man lockar på honom så kommer han, men han går inte hela vägen in. Det är någon sorts avstånd där som är lite svårt för honom att komma över. En tröskel som han har svårt att kliva över. När han väl är inne så är han hur social som helst och gullar med honom. Och det är inga konstigheter alls. Men det är någonting där, just när man ska så att säga ta honom. När rörelsen emot kommer, då det har han svårt för. Han ryggar då. Så det har Mats jobbat jättemycket på. Han har jobbat med det i koppel. Och när det börjar funka där så har han satt på en längre lina, ett jättelång koppel på Sako. Och så har han försökt jobba med den här följsamheten. Men han har låtit den här gråhunden välja själv. Så att man liksom inte tvingat in honom, utan han har fått välja själv den här sista biten. Till exempel har han satt sig bara på någon stubbe och låtit Sako i 10 meter lina lullat runt. Och sen vid något tillfälle så har Mats slängt en godbit, en eftertraktad korvbit eller något. Så att Sako hittar den, och så har han kastat de här bitarna närmare och närmare. Och så har han fått Sako att själv vilja komma hela vägen in utan att Mats sträcker sig fram mot honom då. Och det där har gått bättre och bättre. Så nu tar vi nästa steg. Nu är vi i Sandhem, där Småland försvinner in i Västergötland, hos Axtorps jakt. De har 2 hägn här. 2 träningshägn med annorlunda vildsvin kan man säga än de vi träffar på i Gästrike. För i Gästrike då var det ju alltså nästintill helvilda grisar. Alltså absolut inte tama, gick inte att komma in till dem. Här på Axtorp har de i ena hängnet väldigt så kallade enkla vildsvin som vi människor kan komma in nära och titta på. Vi är jättenära. Det är en helt annan utmaning kan man säga för Sako som uppe i Gästrikland för 5 dagar sedan vande sig vid att vildsvin går in tätt och det är utfall och allt det där. Så vi börjar där hängnet för att se vad som händer helt enkelt. Det är ju en tvekan om att han är väldigt försiktig. Eller försiktig är fel, han tänker. Svansen är stålhög hela tiden. Han går runt och nosar lite och kissar lite. Det har varit andra hundar inne i det här ägnet. Det ska bli intressant att se, för som sagt, de här vildsvinen, det är 2 vildsvinar inne som är, ja, de kan man gå in på som människa. Så att det är en helt annan grej än de 2 som man träffade upp i Gästrike för 2 dagar sedan. Sen kan man ju tycka att det är ingen fart i honom och sådär. Men faktum är att han har inte tittat tillbaks på sin husse en enda gång. Sin nya husse en enda gång sedan han blev släppt. Så vad är egentligen självständighet? Är det hastigheten eller är det hur hunden uppför sig? Kan man ju fundera på.
Nu kan man ju fråga sig varför Saco beter sig så här när han skällde något enormt på vildsvinen uppe i Gästrike vilthägn. Men som jag ser det handlar det om att de här två vildsvinen beter sig inte som de uppe i Gästrike. De gömde sig. De gick in tätt hela tiden. Så att där var det liksom mer naturligt typ. De här vildsvinen bryr sig ju nästan inte alls om den här gråhunden. Så att han måste lära sig hantera det då. Så jag tror att hade det här varit mer förvildade vildsvin så hade vi sett en annan del. Nu måste den här femåriga gråhunden lära sig hur fungerar halvtama grisar. Nu fick vi in hunden och fick honom att tänka på något annat en stund. Och sådär 3-4 minuter bara. Så att vi slängde lite korvbitar åt honom och snackade lite med honom och sådär. Lite små tramsgrejer. Och sen sprang han tillbaka självmant och nu står han och skäller på grisarna. Så tid alltså, tid och framförallt bryt. Är det så att hunden har låst sig och tycker någonting är läskigt, bryt, gå därifrån en stund och sen gå tillbaks. Försiktigt gå tillbaks, inte pusha hunden utan gå tillbaks försiktigt. För nu står Saco och skäller på vildsvinen. Som hände här inne nu, det tycker jag visar på att vildsvin här är inte samma sak som vildsvin där. För 5 dagar sedan då skällde den här gråhunden som bara den i extremtätningen uppe i Gästrike. På vildsvin som definitivt är så långt ifrån tama man kan komma. Alltså de skyr människor. De får mat ur staketet och det är liksom verkligen nära det vilda. De här kan vi gå in nästan och komma in jättenära och ta bilder av på 2 meters håll liksom, de här grisarna. De är inte rädda för människor. Och det är klart att gråhunden vet inte hur han ska hantera det, för att det är samma vilt, luktar på ungefär samma sätt. Eller de luktar på samma sätt nästan då, eftersom nu är vi på gränsen till Västergötland och där var Gästrikland. Det är lite skillnad på dofter och dofter. Men de beter sig på ett helt annat sätt. Då måste han komma över den tröskeln också. Så det är någonting som är vettigt då när man ska så att säga styra in en hund på vildsvin. Det är man utnyttjar hängen, olika vildsvin. Vildsvin är olika temperament liksom, de är individer, de fungerar mentalt på olika sätt. För att om man bara åker till samma häng och kör in en ung hund eller en vuxen omplacering på samma vildsvin hela tiden, 10 gånger i rad. Det är inte säkert att den kommer klara av att hantera och markera vildsvin i fredskogen, för de kanske beter sig på ett annat sätt än de här vildsvinen som hunden är van vid. Så att variera liksom, det tror jag är tricket. Nu ska vi se, nu har vi fått igång Saco på de här vildsvinen. Har vi tur nu så vaknar gråhunden i gråhunden. Målet är att han ska stå alltså en timme och skälla. Gör han det, då kan vi check, då klarar han av tama grisar också då. Då går vi in i nästa häng.
Och han går ju från klarhet till klarhet, den här rådspojken. För vildsvinen här inne, de är inte enkla. Alltså det här är en riktig utmaning. Och det här har han gjort i början, precis som i det förra hägnet, att han vet inte riktigt hur läget är och vad som förväntas av honom. Men när han får färslag och drar iväg 120 meter från avsnitt, så gör han det här 100% självständigt. Och som sagt, här får han utfall. Här, de här svarar upp. Ja, så får vi passa på att be om ursäkt då, för vi kan inte visa film på när han jobbar med de här grisarna. För om vi går närmare så här, då drar de. Jag tror, alltså man kan ju åsikter om häng. Men det som vi har gjort nu på 5 dagar med den här gråhunden, det tar väldigt lång tid att lyckas med i skogen. Man kan ju inte jaga in en hund i häng, men man kan hjälpa den på traven.